nämligen till Norge och välkomnar upp då en storsatsande manager för biokraft, världens största anläggning för flytande gas. Marianne Langvik, välkommen till oss. Tack. Nu är jag inte egentligen managern, det är faktiskt Håvar, men jag är i alla fall en av grundarna bak biokraft. Har du en sån dingsemoms här? Detta är vi i biokraft väldigt stolt av. Detta är världens största produktionsanlägg för flytande biogas och det är färdig i år. Det är vackert och vi är fryktligt, fryktligt stolta. Det är två ting med detta anlägg som är väldigt speciellt. Det första är att det producerar flytande biogas. Och flytande biogas tror vi i biokraft och ledande norska analytiker och andra analytiker är lösningen för att få tungtransporten miljövänlig och klimatneutral. Och jag måste säga ursäkt till Scania. Det här är en Iveco-bil. Den här kan både köra på flytande och komprimerat gas. Iveco har haft bilar länge. Scania har bilar som går på flytande gas. Volvo lanserar sin bil nästa månaden efter. Och detta här är inte en framtidsvision. Detta är något som existerar nu. Varför tungtransport? Jo, för tungtransporten finns det ingen andra alternativ. Biogasen är lika energieffektiv omtrent som diesel när den är flytande och du kan få med dig lika mycket nyttelast som med diesel. Och samtidigt vara klimatneutral. Det andra som är värt att framhäva med vårt anlägg är att det är ett exempel, en spydspiss på den nya cirkulära bioekonomin. Dessa två männen som står där, det är Norges fiskeriminister och Norges tidigare olje- och energiminister som valde att lansera bioekonomistrategin i Norge på Skogn. Och det är hur centralt detta anlägg är i Norge. I vår så hade vi i Norge en lång följetong i avisene om biodrivstoff och speciellt palmoljedrivstoff, hur lite bärkraftig en del ting var. Och då kommer frågan, det finns bara ett biodrivstoff som finns tillgängligt i stor nok volym och det är biogas. Volvo snackade om att det kunde göra mycket nytta med naturgas. De var inte ens klara över att flytande biogas faktiskt var en realitet. Det norska sällskapet Litra kör runt ekvator varje dag. De önskar att gå över till flytande biogas. I april så gick jag till miljöorganisationen Zero i Norge med en vision om hur mycket biogas vi mente Norge kunde producera innan 2025. Då ser ledaren i Zero på mig och säger han: "Jättefint Marianne, men hur får du till de första 100 bilarna?" Jag ringer chefen min och säger att ja, han lurte egentligen på om vi fick till de första 100 och sa: "Varsågod, du har ett projekt." Så vi började samman med AGA, samman med Smart Green Region och se på hur ska vi få till de första 100. Och då hade vi ett seminar. Alltså vi startade detta här i april. 9 maj hade vi ett stort seminar i Oslo på Jungstorget centralt i Oslo. Där vi hade de största bilarna. Och Pinte. Denne mannen som står, mannen till vänster är min chef, han till, hur är ledaren för Tine som är Norges mejerier. De sa omedelbart vi signerar en intentionsavtal på att så snart infrastrukturen är på plats ska vi ha 30 bilar. I august så kom det av de största åkerierna i Norge, Litra Martinsen, och signerade en intentionsavtal med ett sällskap som är eid av fordonsgas och Elikid på att de ska ha 100 körsäg, så vi är faktiskt uppe i 130 allerede och vi jobbar vidare.
För vi har nött att få till tre ting samtidigt. Vi har nött att få gassen, det fixar biokraft. Vi har nött att ha köretöjerna. Den finns, men någon måste köpa dem. Men ingen vill köpa dessa köretöjerna för det finns infrastruktur. Och intentionsavtalet tränger vi för att få med politikerna på att för att få upp de första 5-6 fyllestationerna i Norge så må vi ha lite hjälp. Därefter tror vi det är kommersiellt. I september så kom det två väldigt viktiga rapporter i Norge. Den ena snakker om att klimanytten med biogas kan överstiga 100%, någon säger upp till 140%. Och så är det en organisation som heter Sun Energy som jobbat för norska Enova som snackar om att efterfrågan för biogas kan långt överstiga 3 TWh. 3 TWh, det är det talet vi tror vi klarar att producera flytande biogas in 2025. Det som väldigt ofta blir sagt i Norge är att problemet med biogas är att det är för lite av den. Och så har biogasen havnat lite i en fälla i Norge hvor alla syns detta är en väldigt god idé. Men det är så pass nært marked att det faktiskt har både utfordringar och problem och så kostar det pengar. Allt som är morgondagens lösning har den fördelen att det alltid är gratis. Så länge det får bli morgondagens lösning. Den stora fördelen med biogas är ju att du har en backup-lösning med naturgas. Och när du brukar flytande biogas och flytande naturgas så är det helt perfekta substituter. Det ena är långt mindre klimavänlig, men bilen bryr sig egentligen inte. Motorn är lagad för att gå på metan. Och för att flytandegöra biogasen så må biogasen ha där 99% metan. Detta här är den grafen som Ramböll i Norge och Biokraft sammen jobbat fram som var utgångspunkten. Innan 2025 så menar vi att vi med en efterfrågan för flytande biogas ska klara att producera 3 TWh biogas. Och det här är väldigt ambitiöst. Det betyder att vi måste bygga flera skognanlägg. Skognanlägget alene är bara 125 GWh när vi startar. Och om ett par år så är vi uppe i det dubbelta. Men vi har många andra projekt på gång. Vi har också, även om vi fokuserar primärt på tungtransporten, så vill gasen vår är såld till AGA. Den vill gå till buss. Och det är också en efterfrågan i färger. Och i Norge görs det också en stor utredning på att köra tåget som går norröver i Norge på gas. För att ska du elektrifiera järnvägen i Norge så måste du bygga om alla tunneller. Det blir väldigt dyrt. Ska du gasifiera järnvägen så häktar du en vagn bak på lokomotivet och bygger om lokomotivet och så kör du. Det är självklart mycket billigare. Bilen där, Scania, är en Scania truck. Den fant vi faktiskt första gång i Helsinki. Så det vi ser, 3 TWh innan 2025. Det är 25% kutt i tungtransporten i Norge fra utsläppen av tungtransport. Och här är det mer intressant. 6 miljarder kronor i värdeskapning årligen. Och det är inte våra tal. Vad säger du? Jo, detta här är ju inte bara normala ting att göra, men det är faktiskt den sunda, förnuftiga, ekonomiska tingen att göra. Norge har nött att flytta sig väck bara från olja och tänka på annan ny industri. Vi tror detta är ny industri. Och vi vet att vi bygger vidare på den kompetensen vi har från oljenäringen. Flytandegöringsanlägget på Skogn är ju baserat på norsk teknologi. Så över till vad AGA säger. AGA säger att de satsar på flytande biogas i Norge och Sverige. Men de säger att vi må ha med oss en LNG som en reservförsörjning inte vidare. Per idag så har du väl i Skandinavien 3 flytande biogasanlägg. Det är lite sensitivt. Du är lite sån sensitiv, alltså visst en av anläggningen går ner så kan du riskera att inte få drivstoff. Det är en situation de har haft känner i Östersund. Alltså de har haft biogas och visst anläggningen går ner så har du inte biogas. Vi kan inte ha en bussflåte som inte har backup. Detta är det berömda kartet. Detta här Johan Nørnell från Smart Green Region
Och jag jobbat samman med AGA och så på vilket fyllinfrastruktur tränger vi i Norge för att få igång ett marknad för biogas. Det är inte många prickarna här. Detta är allt vi tränger. Dessa bilarna har så lång räckvidd att detta här är nog att få upp ett marknad. Så i Sverige så ser du att de ligger lite tätare. Där det AGA säger är nödvändigt är efterspurt. För när marknaden börjar att fungera så vill ju självklart folk ha en fyllestation närmare också. Men för att kunna köra från är det en sån prick där här, där du har en stor del av fiskeproduktionen i Norge ner till Tyskland, så må du faktiskt ha en fyllestation i Oslo, helst en mitt i mellan också så du inte blir stök. Och vi tror att detta här är överkomligt. Vi har snackat med Norske Enova och de håller på att lage ett program för att stötta infrastruktur. Spørsmålet helt lite hur det är. Hvis de ska stötta en andel av det så förväntar de att en kommersiell aktör täcker 60-70%. Det vill de inte göra med mindre det är kommersiellt förnuftigt. Men de kan få något stötta i starten. Det första AGA önskar göra är att bygga i Oslo och Trondheim. I Trondheim har vi en full infrastruktur för komprimerat gas från flytande. Så vi har termoser, men den kan inte tanke flytande gas ända. När vi bygger flytande gasinfrastruktur så vill det också kopplas på en möjlighet för att tanke komprimerat gas. Även om vi tror att det är flytande gas och biogasen blir brukt. Komprimerat gas väldigt fint i ja, här är det i taxier. Men vi tror ju faktiskt elbilen vill vara väldigt mycket av taxierna. Och biogasen bör brukas där den är mest nyttig och det är där det inte finns alternativ. Detta var inte mycket enkelt att läsa git. Det är AGA som har lagt dem, jag trodde ändrade den till svart. Biogas, säger AGA, kan stå för 20% av drivstoffet i Norge. Det är ett högre tal än det vi ser. Då snackar man 20-30-40. Och vi snackar nya råstoff. Vi snackar skog. Och vi snackar marine växter. Makroalge, mikroalge. Vi snackar att biogas kan produceras lokalt. Det är ett spörsmål hur långt fraktar du råvaran kontra hur långt fraktar du färdigvaran. Ska du ha ett effektivt biogasanlägg så må det vara stort. Det speciella med anlägget vårt på Skogn är att vi ligger på kaj och tar emot mesteparten av råvaran vår per båt. Det är ingen mellomfrakt av råvara. Vi skapar arbetsplatser. Och vi har ett biprodukt som är en högvärdig biogödsel som ger näringsstoffer tillbaka till lantbruket och lokal produktion. Igen så är det cirkulärt. Och den drivstoffet vi får från död fisk vill ju också gå tillbaka till uppdrettsnäringen som transport. Vi ser fram till en ökad satsning på klimaneutral transport med biogas. Vi hoppas svenskarna också blir med och satsar på flytande biogas. De har flera stationer än oss, men vi har det största produktionsanlägget och det är färdigt nu. Några frågor? Stort tack. Ja, tack så mycket. En applåd och jag tänker så här, är det någon som har frågor? Du är kvar över pausen, eller hur? 14.40, ja, underbart. Då kommer Marianne finnas där ute om det är någon som vill hugga henne eftersom det var mycket information, vilken snabb utveckling och det finns många frågor. Ja, vi har inte varit så snabba, vi har hållit på någon år. En viktig fråga. Jättespännande att höra det här och kring framflytande biogas. Jag tänker, det är dyrare. Hur får ni till att användningen av den dyrare flytande biogasen kan konkurrera ut det fossila? I Norge så har vi fått vetat en avgift på fossil gas. Då är vi faktiskt billigare än den fossila gasen och vi är marginalt billigare än diesel. Men det är en annan grund att ha gasen flytande. Hvis vi producerade komprimerat gas så kunde den gasen kunna säljas i Trondheim. Det ville inte vara en marknadspris, vi var prisit den pris någon vill betala oss för. Men flytande gas så kan vi frakta gasen ekonomiskt var som helst i Skandinavien. Då har vi en del av ett marked. Mm. Och vi tror ju också att det att vi är med och dannar ett marked gör att det blir enklare att producera för mindre anlägg komprimerat gas. Och vi har ju faktiskt sålt svensk gas i Trondheim i 2-3 år. Så det är skatt och dyrare det fossila, då kan ni sälja er flytande gas.
Så länge det är skott på det fossila, ja, så kommer vi där. Kanon, tack. Tack, en snabb fråga har ni för er, så ta det där ute och så vill jag tacka dig. Tre träd i viskogen i Afrika som tack för att du kom hit och delade med dig av den här utvecklingen. Om den är långsam eller snabb, men är väldigt intressant. Ja. Tack så mycket Marianne Langvik som laddar för expansion i alla fall. Och,